Hans skrik, Pelle här, han har ju han har lite akrobatiska övningar som han inte riktigt kunde bedöma avståndet tillbaka till scenen. Vilket som har resulterat i att han ligger lite sådär halvt ihopkurad bakom en gitarrstärka. Jag vet inte fan hur, vad som kommer hända här. Jag ska gå och kolla här. Överlevning. Kappa face, no space. Kappa! Brave face, no space! Så det är ingen som ska kunna dota henne. Det är ingen som vet twitcha. Fan vad hardcore! Yeah! Men han är från västkusten så han ger ju inte upp sådär jävla enkelt! Fan jävla gamla ben! Thank you.